Steg 1. Ta lagom med fart och åk rakt mot railet. Steg 2. Hoppa upp 90 grader och landa mitt på skidan. Steg 3. I slutet av railet, tryck ner främre skidans stålkant så du lättare kan rotera 270 av. Steg 4. Håll blicken i landningen genom hela rotationen. We'll be right back.